Hejsan! Idag ska vi prata om att starta eget företag, oavsett om det är ett aktiebolag eller ett eget företag. Lite egentligen hur man ska tänka och agera just innan, när man väl håller på att gro den här tanken om att starta ett företag. Även hur, var och när är det vi ska utgå ifrån, och det är de här grundläggande frågorna som man egentligen kan säga om precis allting. Så då har vi gjort upp olika kolumner och vad man behöver tänka på när man tänker på hur, vad man behöver tänka på när man tänker på var och vad man behöver tänka på när. Om vi tittar på hur då, till exempel, just din idé, alltså hur ska ditt bolag vara utformad, vad är det du ska göra för någonting? Ja. Marknad och konkurrens. Alltså, hur ser marknaden ut? Finns det en marknad, eller är det någonting som du gör nu som är helt nytt för branschen? Även här då ska man göra det, när man tänker på hur, så kan man ju även också lägga in en liten typ av riskanalys. Alltså känna efter lite. Är det väldigt många företag som finns inom det här segmentet, ska vi säga en butik om som säljer kläder till exempel. Eller ja, någonting sånt här som är väldigt vanligt. Då kanske man behöver tänka lite också hur tuff är konkurrensen och jämföra lite så. Framgång, vad menar jag med framgång? Det jag menar är så här, om du ska börja i ett segment där det redan finns jättemånga olika företag, hur ska du göra för att vara bättre än alla andra? Varför ska folk gå till dig? Om du inte har den här framgångsfaktorn färdig när du ska öppna ett företag, att nu ska jag öppna ett företag och jag ska sälja fotbollar. Mina fotbollar ser precis likadana ut som alla andra och de är dyrare. Då finns det ju ingen framgångsfaktor där. Varför ska någon köpa då din fotboll till exempel? Ja, alltså, vad är det som kommer göra att du kommer lyckas? Måste du också tänka på. Går vi vidare på var? Givetvis platser. När vi säger analogt så menar vi saker och ting som vi kan ta på. Om man säger, är det digitalt? Då är det ju på internet då, givetvis. Vad finns det för läge? Var ska vi finnas någonstans? Ska det ligga där eller? Ja, ta lite information var man vill ligga någonstans. Ska man vara där hemma så är den ganska enkel. Form, alltså ska det vara digitalt analogt företag? Och det går ju egentligen tillbaka lite till marknaden här då, som går, alltså, är det så att du ska finnas i digital form, så behöver du egentligen veta också givetvis din konkurrens på det digitala, och i det analogt då, vilka företag finns i min region som jag kommer att konkurrera med. Och hur kommer formen av bolag se ut? Är det EF, AB eller till exempel att man kollar upp de här bitarna också. Tider, alltså när ska du vara verksam med ditt bolag? Att man sätter upp sånt här direkt i början med, så att det inte blir så här att du måste gå ut med ett tydligt budskap till dina kunder. Om det är så att du är ett tjänstebolag, till exempel är du en butik, så måste du också givetvis och tänka lite på hur ska vi göra med arbetstider. När, marknadsföring, alltså när vi ska ju starta företaget, och då blir det ju någonting som vi ska göra, alltså när, nu ska det hända snart här, då måste vi gå ut givetvis, hur ska vi komma ut till marknadsföringen, hur ska vi komma ut till och nå ut till våra potentiella kunder till exempel. Utrustning, ja, alltså vad, försöka hitta den här typen bra inköpskanaler, leverantörer, hela den här biten. Många gånger så har du kanske jobbat på ett företag, så du har redan den här biten, men kanske inte alla har det, så man behöver egentligen zona av lite med leverantör till exempel. Och samarbete givetvis. Är det så att du är ett företag som behöver samarbeta med alla andra, ja, och vilka är där och du är sådär. Så går man igenom hela den här, och sen går man vidare till nästa och nästa. Så här. Så går man igenom allting. Så när du väl har liksom avklarat alla de här bitarna, så kommer saker och ting falla ganska ordentligt på plats. Du kommer känna att jag har lite kött på benen. Sen finns det ju lite andra aspekter som inte finns med här. Till exempel, skulle banklån behövas? Det finns ju lite aspekter, redovisning till exempel. Vem, sådär. Men går, frågar man sig hur, var och när, så kommer man ganska långt. Och det är mitt tips till er idag som vill starta eget. Så är det någonting som ni undrar över, så tveka inte att kommentera. Och även kommentera, för att det kanske finns andra människor som kan svara på inlägget, bara inte jag, som har erfarenhet inom det. Ha det gott!